då? Nu är vi helt fri med det här. Ja, alltså... Gör upp den där ramen. Vad går det för? Jag är klar om det här då. Hvis du sätter den med så är det någon upplevelse. I passager. Jag har knäppt den en gång, 6 på 7 och 3 på 6. Men det är skala. Du har växt skrivit lite varandra, så vi får pamma lite av det. Ja, jag skriver inte mer, jag tror det är det. Jag tror bara att jag har skrivit. Jag skrev upp en första 1 och 6. Det var en halv minut. One more minute. Outside. That's my good find. Ja. Jag håller kvar det här. Olav, om du får upp RPM och så vidare, när vi kommer fram till... Jag tar mig av RPM och så på gången. Det där problemet här vid den här, annars... Ja. Det är höjden upp till lite bättre smart för dig. Patrick? Yes? Did you have an 11-13 approach? Thank you.
er klokka 13.25. Ja. Den lidt ned, det kan være, at jeg skal tage den lidt op igen. Det vil normalt blive skiftet på. Det vil blive enige med jobberne om den anden dag. Den ligger omkring de her 60, så den ligger, det er omkring 80% tryk. Ja. Og det er... Ja, det var vanlig på 20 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 på